frokost. Gud vad gott. Vad gör ni för någonting, Elise? Tågbana. Tågbana. Vi hade en sån. Den går där. Men Elise, jag tror att den ska sitta där. Där. Kolla här, du har de pickarna här. Den kan sitta i dem. Idag är jag beräknad. För att vara hos barnmorskan. Undrar om jag ens hörs. Idag är jag beräknad. Så jag är 39 plus 6 dagar. Och jag har varit hos barnmorskan. Och allting... Oj. Och allting ser jättebra ut. Så man kan göra. Man kan ta en bil. Ta fram och sen kolla. Kommer den putta den? Hon visar ingen vilja på att komma ut just nu. Aj, nu bara starka. Aj. Okej, vi kör hon. Det känns en sammandragning nu också. Aj, hon börjar sparka jättemycket fitte på film. Men nu fick jag världens sammandragning också. Jag älskar inte du massera mig. Essie. Ja. Jag älskar inte du massera mig. Som jag sagt, jag behöver massage efter att massera mig. Tänk dig som träning inför förlossningen, att så här, uthålligheten. Du får massera mig så ofta och så länge så att nu orkar du. Massera och hålla på under förlossningen. Nej, jag är helt slut. Kör, så jag kommer inte att höra. Jo. Oh!